Välkommen till Belgrad och Belgrad Burger Festival. Nu käkar vi burgare. Ja, för en gångs skull ska Burger du äta burgare med kniv och gaffel. Skandal! Baconet är svingott. Pun intended. Vi gillar att ni börjar bli lite upprörda här nu. Och det här är också väldigt provocerande. Celine, den positiva gänget, säger... Ja då Marcus, då är vi i Belgrad igen. Igen? Ja, Vi har faktiskt varit här innan, för länge sedan. precis. Vi var här runt 2015. Burger Dudes fanns, så vi plockade några burgare. 2 burgare åt vi, kommer jag ihåg. Ja. vi var inte lika proffsiga på den Nej. tiden. Vi var lite smalare också. Eller det kanske vi inte var. Nej, det vet jag inte. Nej, men den här gången ska vi käka otroligt mycket mer burgare. Vi har haft en burgerfestival till och med. Vi har till och med blivit inbjudna av Belgrade Burger Festival för att komma hit och få sampla hela deras burgarscener på ett bräde. Och vilka är vi att säga nej till något sånt liksom? Verkligen, verkligen. Nej, men vi kunde ju inte valt en sämre dag att komma hit. Vi har haft, det är riktigt semesterväder här. Det känns lite grann som vi är utomlands, och det är vi också. Ja, det är vi. Nej, så vi ska äta väldigt mycket burgare i vanlig ordning. Ja. Och först är festivalen och sen dag 2 ska vi utforska staden. Så är tanken i alla fall. Så häng med nu så käkar vi ganska många burgare. Så där, då säger vi välkomna till Belgrad på riktigt, eller hur Marcus? Ja, precis. För vad har du i handen? Jag har en hamburgare i handen. Nämen! Nämen! Suddenly, burgers! Precis. De kom väldigt omsorgsfullt inslutna i Ja. aluminiumfolie. Ja, precis. Och det blåser här också. Ja, Och de är ju så här härligt ångkokta. jag tänkte ju säga, de känns lite kokta liksom i... Stället som serverar burgaren heter ju Smash Burgers Beograd. Och de är en av de mest hypade i stan. Så det är ju skönt att de är här på burgarfestivalen. Ja, det är typ de här alla pratar om. Och ifall man söker på Best Burgers typ, i Belgrad på Google, då är det de här. Ja. Och det är ju smashburgare är någonting som liknar ett potatisbröd och hela grejen. Ja. Så att det kan ju vara trevligt för. Och jag vet, du och jag Celine, Celine är bakom kameran för övrigt. Vi tänkte ju på hur länge de var på stekbordet, de här burgarna. Alltså de var på i 10 minuter de var på att steka. Så jag vet inte om det är låg värme eller... Och de har inte fått ut så mycket stekyta på den, så man blir ju lite sådär... Ja. Jag kan, efter att han flippade dem så tryckte han ju till dem med stekspaden igen. Ja, precis. Som man ska. Det blir få ut alla köttsafterna. Ja, precis. Och du har en klassisk cheeseburgare. Jag har en jätteklassisk cheeseburgare. Tänker inte ens berätta vad det är på den. Nej, men det är senap, ketchup, pickleslök. Jag vet inte om någon har majo, jag tror inte det. Jag tror inte det. Och det här var en western burgare. Och det var ju med bacon, metallrost, rödlök och isbergssallad någonstans. Och deras western sauce. Och nu det här. Men jag gillar ju western sauce. Så. Han gillar ju western allt. Ja. Nej, jag vet. Men vi testar. Ät bara. Okej. Ja. Ja. Det var mycket bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Men det var också så här, det känns så här svampigt och alltså de gör sig inte en tjänst när de sveper in den så här i aluminiumfolie och låter den koka. Den är superkladdig. Verkligen. Svamp och det jag kom på. Väldigt så här jämnmjuk textur. Men smakerna är inte så dåliga. Baconet är svingott. Pun intended. Den här söta burgardressingen vet i fasen alltså. Men... Nej, den smakar supertydligt av min ketchup. Det är lite senap i eftersmaken. Det är en ganska god pickle. Och liksom köttet är inte alls... Jag hade förväntat mig, efter när ni berättade 10 minuter på stekbordet så tänkte man så att det ska vara liksom tuggigt. Men det här har ju legat upp pys. Eller något. Jag tror det är till fördel att de har liksom virat in den så att den har liksom marinerat sina egna ångor och safter och vad man nu säger. Men Ja, det är ganska fin mat, men det är ändå inte så här superfin mat.
Vi var lite oroliga att det skulle vara chivapi i allting, att det skulle vara så här riktigt kompakt kött. Men det här är ändå inte riktigt så Nej. farligt. Det känns så okej. det blir så tråkigt på något sätt när man ska förklara en burgare och säga att det var inte så dåligt som vi trodde. Men, Nej. Nej, men det är lite verkligen, men det är verkligen Det är lite helt så. okej. Ja. Kan jag testa din? Jag tror den här kan vara lite lättare att bedöma kanske. Oj. Ska jag få äta det där sen? Det som ramlar ut. Ja, nej. Det här var... Ja. Om jag ska recensera den här behöver jag ta en bett till. Sorry Celine. Vi kan köpa en ny till dig. Men du märker vad jag menar, det är liksom ketchup i första hand och sen så kommer lite andra grejer eftersom liksom. Det är lugnt Linus. Alltså, ja. Så söt och barbecueig. Och jämnmjuk som du säger. Och baconet. Ge mig bacon bro. Det kunde varit mer krispigare baconet kan jag bara säga nu i efterhand. Vad fan. Det är ju tråkigt med den inställningen. De gjorde typ alla fel när vi tittade på det. Men slutprodukten blir helt okej. Ja. Jag tycker det är en ganska schysst start på allting faktiskt. Det är ju godkänt, eller hur Marcus? Det här är godkänt. Och det är precis bara godkänt. Men det ska ju bli superintressant. Det här är ju som sagt var vår första burgare på resan. Så vi har ju 10 plus till som vi ska beta av. Och det här var ju den mest hypade så vi börjar ju högt upp och jobba oss neråt. Ja, Det kommer överraskningar liksom. Ja. Nej men bra start på dagen. Vi checkar vidare. So, hi guys, welcome to Belgrade Burger Festival. My name is Milos. I'm a director and executive producer of this festival. This is our 4th year. So we are here at Kalamegdan Fortress. This is a beautiful place, as you can see. It's a medieval fortress from 1,000 years old already, and we are lucky actually to be here around the fountain, beyond the trees, and to have really good burgers, I hope. This festival is also international. We have people from Belgrade, so it's actually half and half. Half is Belgrade and Novi Sad, Tosta from Novi Sad, and this year we have special guests from Budapest, from Hungary. We have a Knife Down Burger from Stockholm. We also have a Ball and Crust from London, and American barbecue chef Travis Mix that comes from Kansas City, United States. We started, the festival started actually by the end of Corona, because I'm from the hospitality industry and we were all locked down, especially here in Serbia was very strange because they always moved up the time, the curfew or whatever. So that's maybe one of the only things that good things that we have from Corona time, right? So we decided let's do a burger festival. We were also lucky to get a help from guys from Zagreb, our friends from Zagreb Burger Festival. Cheers to them. So yeah, this is our 4th year. We are hoping to have another 4 to bring more international guests. I hope that this, I would say, collaboration with you guys will put this festival on the map even more for the foreign burger joints that would be interested to come to Belgrade. Since we are very, I would say, open, and this city is very well known for hospitality. So our mission is also to bring guys to be in Belgrade, walk around, get the touch of the city, the kitchen, not just the burger culture as well, and also to participate in the festival. When visitors come here, they could not just see the really good burgers, they could get a really good cocktail, maybe play some ping pong, enjoy the live band or DJ that night, and those things make this festival, I would say, very special. Okay, and see you next year, guys.
servettjakt eller kan du köpa öl? Man vet aldrig med Linus. Men jag har fått en burgare. Den är från Bullburger, Smashburger. Bullburger. Bullburger heter de, men de hade Smashburger liksom som reklam också. Att det var just det de gjorde. Och den, alltså rent krasst ser ganska lik ut den från Smashburger. Vi tog en klassisk, så det är dubbelt kött, cheddar, rödlök, ketchup, senap, pickle. Lite intressant att de hade dubbel eller trippel. Ja, men det hade de på förra stället också. Ja, okay. Så dubbla är ju... Köttet är ju liksom... Det är ju lite mindre än... här är ju senaps... Wow. Ja. Som en skattgömma i mitten. Hittar du skatter, Celine? Senapsgrottan, if you know what I mean. Så att vi får se helt enkelt. Den här var betydligt kortare på stekbordet än Smashburger. Men är det en vinst eller förlust? Vi testar. Alltså brödet är ju svampigt. Det har blivit liksom fuktigt. Jag tror inte det var riktigt varmt när jag tror inte ens de har grillat det. Så att det är väldigt, väldigt degigt. Och det smakar väldigt lite, men det är väldigt mjukt i alla fall. Så det är en fördel. Jag trodde att köttet skulle vara mycket tuggigare än så. När man kommer in mot senapsgrottan så blir det ju ganska liksom syrligt och så. Rödlöken bidrar ingenting. Den är lite för tunt skuren liksom och det är för lite rödlök. Det är ju inte jättegott, men det är inte heller jättedåligt. Jag vet liksom inte vad jag ska säga. Det här är verkligen så här sväva runt i någon mittemellanland. Jag hoppas att vi hittar saker som är bättre än så här. Men jag vet inte vart jag ska lägga mina förhoppningar. Vill Linkan glida in och ta en nibbel här? Second opinion. Oj. Är jag sådär? Hej. Vad hon sa. That's what she said. Jämfört med förra då? Eller första? Den här är mycket... Den är framförallt mycket mer försiktig. Och också, den är genommjuk. Samtidigt som den är tuggig. Jag vet inte riktigt hur de har lyckats med det här. Men jag tror det är brödet som är väldigt mastigt liksom. Och köttet har ingen stekyta direkt. Det är bara liksom... Ja, jag vet inte. Lite så här... Nu håller jag på att säga smaklöst. Det är extremt elakt. Men det smakar inte så mycket. Ja, men det är ju det jag menar med smaklöst liksom. Ja. Nej, jag tycker den förra var bättre. Den här var riktigt tråkig tyvärr. Ja. Det är bull. Säg det inte i kameran. Det är bull. Vi hittar fler burgare nu istället tycker jag. Sådär. Titta vad jag har hittat. En till burgare. På en burgarfestival. Vem kunde tro? Alla imponerade. Till och med jag är imponerad. Den här burgaren är från Gorilla Burger Bar här i Serbien. Och den här burgaren heter Americano. Så det är typ en klassisk cheeseburgare med bacon och tomat, majonnäs och vad är det mer? Senap. Sallad skulle vara i också. Och det här är första burgaren med tjockpuck, 150 gram. Ja, det ser ganska trevligt ut. Någonting som är intressant är att de har en food truck här på festivalen. Men de använder inte den för att steka burgarna utan de har en grill bakom food trucken. Så det var en sån här for show food truck. Vad handlar det om liksom? Ja, skumt. Men här har vi burgaren i alla fall. Mastig pjäs. Brödet känns lite torrt och stumt, men vi testar. Spiller du på dina byxor? Jag missade precis. Det första man tänker på är det grillade köttet. Extremt liksom stark grillad smak, vilket är trevligt. Sommarkänsla och allt det där. Men det är också väldigt, väldigt salt. Tillsammans med det här, nu ska jag gräva lite för ni ser.
Alltså det här är på gränsen. Det här baconet. Så här vill man inte ha det. Man vill gärna ha lite krisp liksom. Ja, det gillar jag inte. Annars, alltså köttet är faktiskt helt okej. Det är inte så kompakt, det är ganska saftigt och så. Men allt annat är undermåligt. Den är lite tråkig. Det är det grillade köttet man smakar och inte så mycket annat liksom. Skulle gärna vilja ha någon kanske hetta eller någonting. Kanske bättre syrlighet från picken. Ganska slätstruken historia. Ja, ett bättre bröd också faktiskt. Det låter som jag säger allting vore bättre, men ja, den har problem. Köttet är höjdpunkten, resten är sådär. Ja, jag vet inte vad mer man ska säga. Marcus, jag tänkte gå runt nu och norpa den. Eller? Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag är lite komplex över den här, men... Alltså köttet är det bästa som jag har haft hittills smakmässigt. Men... Jag är förvånad över hur lite den faktiskt smakar. Precis som du säger. Brödet märker man för att det är lite kompakt och lite rostat. Köttet smakar grillat. Resten smakar ingenting. Nej. Jag undrar hur de lyckas med det. Är det brödet som liksom tar upp all smak liksom? Jag ser insidan där. Vill du se här? Ja, jag tänkte... The Moneymaker. The Moneymaker. Nej men liksom det, ja, du ser på kanterna att de är väldigt hårda. Ja, jag vet inte. Ja, det känns som, alltså så här, de 3 början vi testat, brödet har varit ett stort problem. Ja, antingen de för stora, för mastiga, för blöta, inte för rostade. Ja, jag vet inte. Ska vi testa mer burgare eller vad ska vi göra? Vad tycker ni? Ja! Ja! Solen gick i moln så jag är inte riktigt lika cool längre. Men... I have burger. Nej, Burgerizza. Det känns som att man ska uttala det italienskt. För de hade... Det heter Boretti det här. De har något så italienskt öl som... Så det var liksom... Ja, precis. Så allting hade lite så italiensk vibe. Det var lite spännande att stå och titta på när de gjorde det. För det var väldigt många olika moment. De stekte faktiskt brödet. Och men de smashade liksom inte till köttet. Men det låg väldigt, väldigt länge på stekbordet. Några burgare som hade stått och väntat lite grann vid disken ställde de som började elda på. De hade massa spännande saker för sig liksom när de jobbade. Men det här gillar vi ju inte. Och det behövs ju inte ens. Kolla, vad ska hända med den här? Ja. Precis, jag bara lyfter upp den och bara... Men det är väl inte en burgare som Marcus inte spiller så att... Nej, det är sant. Jag har fortfarande inte fått mitt första spill här så att kanske det här blir premiären. Den här, jag kommer faktiskt inte ihåg vad den här heter. Singurizza eller något sånt där. Det här var deras enklaste burgare. Det stod att det var röd sås, vilket vi tolkar som ketchup. Det var rödlök och det var pickles. Och dubbel cheddar, så ni ser att det liksom rinner ost om den. Det känns torr och tråkigt tyvärr. För brödet, de stekte på det för ganska länge sedan. Nu slutar jag snacka och börja äta. Så här. 2005 ringde. De är jävligt förbannade för det är någon som har snott deras burgare. Jag menar ärligt att det här var faktiskt jättetråkigt, tyvärr. Det är en kompakt köttpuck. Det är ett ganska så här torrt. Om man tänker sig den sämsta sortens enkla liksom burgarbröd. Det smakar jättemycket ketchup. Inte så mycket mer. Ja, det var faktiskt inget roligt alls.
Jag tror jag behöver hjälpa min kompanjon Linus här som är lite bättre på 2005-årsburgare. Jag satt där jämte och hade lite siesta så jag hoppar in här och smakar en bit. Jag blir lite hungrig nu. Jag blev lite inspirerad. Ja men jag vet inte om man kan riktigt se på kameran hur mastigt här brödet är. Det är ju en hel limpa de har gröpt ur. Hoppas här brödet är bra nu. Okay. Ja, jag vet. Jag är liksom överallt. En positiv grej om den. Det smakar ut som början man käkade när man var barn. Ja. Eller hur? Den här fryspucksgrejen nästan. Ja. Annars... Ja. Men det är så intressant på något sätt. Hur kan de jobba så mycket? Ha så många olika moment och stå och se så proffsiga ut. Och sen så langar de ut en sån här burgare liksom. Ja, Att stå där med smörrulle och liksom steka bordet på ett separat... Eller steka brödet på ett separat bord och... Kör med brännan och allt. Alltså det är liksom... Och så får man en produkt man gjorde hemma när man var kid liksom. Ja. Ja, jag vet inte. Jag är provocerad. Jag är provocerad, Belgrad. Hör ni det? Ja. Nej, men det här var inte så roligt faktiskt. Nej, det var nog bottenapetitus. Vad pepp jag blir på att smaka. Ja. Nästa burgare kan omöjligen bli sämre, säger vi. Ja. Och sen så hoppas vi på att det stämmer. Dags för en Fatboy. Den är liksom flottigt redan nu, känner jag. De här finns i Belgrad, tror jag att vi googlade fram. Och just den burgaren vi valde hette... Fatboy tror jag bara. Eller? Det låter inte dåligt. Ja, den hette Fatboy Burger. Okay. Så det är 180 grams kött, Fatboy-sås, Dutch cheese, vilket jag inte vet var det är någon nederländsk ost och bacon. Och den här vann, oklart vart, men bästa burgaren i Belgrad 2021. Vi vill se källor på det här. Jag vill ha ungefär 4 fotnötter, då vet jag att jag kan lita på det. Men det var därför vi valde den. Det kändes som ett enkelt val. Den är ju som sagt, alltså det är flottigt. Det börjar bli ett fönster, det här pappret som jag har runt om den. Så att jag är pepp. Baconen ser lite läskigt blek ut, men förhoppningsvis imponerar den. Nu kör vi. Så bra. Det är det här eviga brödet. Det är så mycket bröd. Det är så väldigt mycket bröd. Och undrar om den här... Ja, det är lite senap i den också, fast det inte stod. Nej, men de har ju lyckats med medium, men köttet har ju liksom... Den har splittrat sig, pucken, så den har gått i tu. Och osten är ju... Alltså det påminner om en så här riktigt god ost... Så här grilled cheese-macka. För att det liksom är den här... Den är ju god, men det blir ju inte riktigt burgare av det. Jag behöver hjälp, Marcus. Marcus, är du sugen? Aha, Ja, precis. Jag är sugen. Oj. Bänkarna håller på att falla Jag isär. behöver skölja bort smaken av den här Förra burgaren. Du får köra en close-up på dig här, Marcus. När du tänker. Jag tror det är bacon eller skinka. Ja, det ska vara bacon på den. För det smakar som så här rökt skinka som man köper och har som smörgåspålägg. Och jag tror att det är det som ger den här extra sältan. Perssons. Ja, men lite så. Den här var inte heller så himla rolig. Nej. Jag vet inte riktigt. Jag känner lite nu. Ja, men om ni tittar hur den ser ut. Ganska mycket kött, tjock lager skinka och sen den här lite
inte äckliga men lite sega osten liksom. Och så jättemycket bröd. Nej, för osten är ju inte äcklig. Och Nej. i och med att det är liksom, det funkar ju, den osten funkar ju att ha på det här sättet. Ja. Men det blir ju inte så mycket burgare. Jag känner ju ingenting av den här såsen. Nej. Jag gillar att ni börjar bli lite upprörda här nu. Varför smakar det inte mer? Ja men precis, det är lustigt att de allihopa har lite samma problem där. Att det inte finns ett så här, vad ska man säga, en komplex smakstruktur. Utan det är så här, ja, det smakar lite kött och lite ost. Ja, de gör inte jobbet lätt för oss. Det gör de inte. Nej. Jag röstar på fler burgare. Tackar du för dig där, Marcus. Jag röstar för fler burgare. Ja, och vad säger du då? Jag röstar för fler burgare. Ja, då säger vi så. Jag är helt ställd. Tune. Ja. Gud. Jag är bara trött i huvudet. Men jag ska inte säga någonting. Jag tittade upp senast på förra. Och på något sätt blir det att alla säger någonting. Så det är bara bra. Är vi med? Ja. Det är inte ett ansikte ni ser, det är en ny burgare. Speciell. Den här burgaren är från ett ställe som heter Tuning Burger. Vänta, nu måste jag bara kolla upp exakt vad den heter. Ja, nej, Tuning Bar heter den i Budapest. Jag testade den här som liten kis 2018 i Budapest. Och då testade jag just den här burgaren. Då var det kanske det mest hypade burgarhaket i Budapest. Så jag var tvungen att testa. Jag var inte helt nöjd då. Jag tyckte speciellt brödet var lite träligt. Och nu när jag fick in den här nu så ser den lite speciell ut nu också. En pinne som dragits igenom allting. Och vad är det på den här då? Det är grillad zucchini. Nu tar jag upp fusklapp här. För det är en speciell burgare. Grillad zucchini, chipotle mayo, röd cheddar, rökt bacon, löksylt och sallad. Är ni hungriga? Jag också. Ta bort pinnen. Brödet känns oroväckande stumt. Finns det bara ett sätt att göra det här på. Det är rakt in i munnen. Jag vet inte varför jag sa så. Tänkte du också that's what she said? Liksom, vi börjar från toppen, håller jag på att säga. Det som jag gillar med den här burgaren är att den smakar mycket. Det är, efter några försiktiga burgare nu här på festivalen så är det riktigt härligt med någon smakrik burgare. Är smakerna särskilt bra? Kanske bara för sig men tillsammans. Alltså det är kaos i smakerna. Vi har någon väldigt söt chipotle mayo som har lite hetta i sig tillsammans med en jättesöt löksylt. Och brödet är rostat. Det är ju superbra. Jag försöker få fram positiva saker här. Men annars, ingenting lirar riktigt bra ihop. Det är ganska otrevliga texturer. Ska jag börja om? Jag försöker hitta en röd tråd i allting. Det är bara att jag inte är så sugen på att smaka. Ja. Gud vad elakt. Ja. Det smakar mycket i alla fall. Mm. Vänta, jag ska bara... Gud, hur ser man ut för? Det smakar mycket... Jag tycker inte smakerna lirar ihop så jättebra. Köttet är lite tuggigt och kompakt. Den här zucchinin, grillade zucchinin, ska smaka på den. Smakar zucchini.
Wow! Det här är faktiskt jättesvårt att prata om. Jag försöker hitta något positivt, men den här var... Nej, den var inte så rolig liksom. Liksom den glider runt väldigt mycket. Den sitter inte ihop heller. Jag tar ett bett till. Det är mindre till oss. Okej. Den är lite för söt. Eller den är ganska för mycket för söt. Den är lite tuggig. Ja, det är inte den sämsta vi ätit idag, men den är inte heller bra. Jag kan inte säga det bättre än så. Jag ber om ursäkt. Förlåt Budapest, förlåt Belgrad. Jag offrar mig. Ja, bra Celine. Hello! Hej. Oj. Vält hela bordet. Vi har en servett kvar. Nice. Men du kanske tycker den är jättegod. Ser det ut som det? Alltså kan jag bara säga, jag kämpar verkligen för att säga någonting inspirerande och upplyftande, men det gick inte. Jag vet inte varför, men jag får lite, du vet, såhär jordnötssmör. Alltså såhär, det klistrar sig lite i gommen-känslan med vissa av smakerna. Ja. De lirade inte ihop tycker jag. Nej, det är 12 rätter på en och samma tallrik. Som inte borde ligga på samma tallrik. Bufféburgare. Vad är det för avsnitt? Vad blir det för avsnitt liksom? Tack för att ni tittar och gillar att hänga med oss. Precis, vill ni se mer av det här? Men lite så här halvtidsvila. Det är ju helt klart att de ligger några år efter Sverige och liksom resten av västvärlden. Men när man tar bara köttet, det känns ju som en fryspuck. Det är samma konsistens som en fryspuck. Ja, precis. Den är lite så här gummiaktig. Ja. Lite där korvskinsaktiga nästan. Vad skönt att du säger allt det här, för jag sitter och typ får nästan en nervös sammanbrott. Vad ska jag säga om den här? Den är liksom... den är inte Celine, bra. den positiva gänget, säger nej tack. Nej tack, och vidare till nästa burgare. Mer burgare tack. Hej! Nu står jag med en hamburgare i handen för en gångs skull. Wow! Det här är från Toaster. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad burgaren hette nu. Problemet med deras meny nu, den var på serbiska och den var ganska... Cheese and bacon. Cheese and bacon hette burgaren, fast den hade ganska mycket saker på sig. Vi hade lite svårt att bestämma oss just för att det var... Typ två av burgarna hade blue cheese på sig, en burgare hade kimchi och pork belly. Det var liksom ingen klassisk cheeseburgare helt enkelt. Och det här är också väldigt provocerande. Ni ser pinnen här. Den här burgaren, den har struktur nog att klara sig själv. De lägger det i en pappersficka och sen sticker de en pinne igen och den så här, som för att jävlas med oss. Jag vet inte, det är så här. Genom pappret och allt. Ja, precis. Jättekonstigt faktiskt. Den här burgaren, man kunde välja mellan 150 gram vanligt kött och 200 gram hängmörat. Vi är ju big spenders så att vi körde 200 gram hängmörat. Vi får se om det här gör att det här köttet faktiskt är lite roligare än de andra. Jag är försiktigt skeptisk för att Celine filmade ena snubben när han stod och jobbade med köttet, så vi får se. Men nu åker vi. Ett positivt kanske. Mycket att dricka. Den här är märkbart bättre än flera av burgarna vi har käkat här idag. Jag ska inte gå till en överdrift och säga så här: wow, Valencia all over, 3 5/5. Men det här är ändå, det finns flera olika smaker i den. Baconet är ganska gott. Picken är återigen lite för söt, men den är också ganska syrlig. Jag
Jag vet inte, den kändes välgjord. Jag behöver en tugg eller 2 till innan jag lämnar över den här. Precis som vi misstänkte så köttet är ganska kompakt. Det är någonstans mittemellan lite segt och lite... Vad ska man säga? Lite segt och lite kladdigt. Alltså man märker verkligen att man har jobbat ihop den här köttpucken lite för mycket. Många av ingredienserna är som sagt var ganska söta. Men det var faktiskt ganska gott samtidigt. Jag är positivt överraskad av den här burgaren. Är det någon som vill våga sig på? Ta en tugga av någonting. Hörde ju att du har fått en godkänd burgare. Ja, här min vän har en burgare som inte är helt eländig. Nej. Men eller hur? Man känner liksom alla beståndsdelar. Saker och ting har tydlig textur. Liksom. Man kan nitpicka på den här. Absolut, Men- man kan peka på massa små grejer men smakerna hänger ihop och liksom... Och även om köttet är överarbetat och lite, vad sa du, eller så här. Ja, men det är någonstans, det är ju inte tuggigt och det är inte smetigt, men ja. det är någonstans mittemellan där. Jag förstår vad du menar. Men smaken är... Det är gott liksom. Ja. Det är fullt godkänt. De också stick på baconet bra. Brödet mjukt och fluffigt, rostat. En av festivalens bästa hittills, helt klart. Snyggt jobbat, Vi är så. toaster. Då jobbar vi oss vidare eller? Ja, jag tar en bett till. Då har vi burgare från Z-Burger. Yes. Belgradbaserade. Ja. Och vi behövde ju testa deras vinnarburgare från festivalen 2022. Som hade pistagekräm, krossade pistagenötter. Sen så kommer jag inte ihåg resten. Och mortadella. Eller var det? Och sen kommer jag inte ihåg resten. Men vi klipper in det. Det lät bara för intressant för att missa. Ja, och det här är ju en cheese och baconburgare. Ja. Enkelt så, cheese och bacon. Vi ska ju säga det, han kände igen oss och sa ni måste testa en burgare till. Ja. Så han var big fans av Burger Dudes. Ja. Och han rekommenderade oss att uppgradera till dry age. Pucken är också 125 gram så vi velade lite men tog dubbel. Ja. Vi får se om det blir för köttigt men då är det vårt fel kanske. Den är lite on the heavy side ser vi nu, men kanske fungerar bra. Men han ville att vi skulle testa den. Ja. Även om vi tyckte den var intressant, men han sa ni måste testa den. Ja. Och det låter ju ändå intressant. Alltså, Ja. Vi har ju sett att det är lite pistageburgare runt om. I Brasilien, här, Valencia. Så, men vi har aldrig riktigt provat den faktiskt. nej men ska vi det är erkänna. kul att få testa nu. Är du redo? Ja. Den här ser riktigt Föddes bra redo. ut. Vet du, det jag kan säga är att jag har ju ätit många burgare med jordnötssmör på. Och jordnötssmör har ju en tendens att lägga en sån här hinna i hela munnen och så blir det svårt att svälja och sånt. Pistagekrämen är jättekrämig, väldigt lätt att smälta eller liksom svälja det. Nej, men det flyter på ett annat sätt men man får ändå den här nötiga kicken. Gud vad nyfiken jag är på den. Jag kan ju säga det här är den bästa början hittills på festivalen. Och efter, är det bara 8 där, 9? Ingen aning. Ja, whatever. Men det här är den bästa hittills. Så fan man får en ny energikick direkt Ja, liksom. men det var rostat brödet jättefint så det har den här ytan som blir lite crunchy men det är ändå mjukt att bita igenom. Jättefin yta, köttet är lite lätt rosa. Ja. Och det är bra kött alltså. Ja, alltså till och med på min tror jag tror din har bättre köttsmak. För mig blir det liksom, jag känner mortadellan, jag känner pistagen, jag känner en lätt ton av köttet. Jag tror då kommer köttet träda igenom. Men den här är funky på ett riktigt, eller Ja. ett bra sätt liksom. Ska vi köra en switcheroo? Ja, det gör vi. Gud vad nyfiken jag är på den här. Sorry, jag vände inte på den. Ja, men det gjorde inte jag heller så att... Oj. Gud vad intressant.
Men här kommer ju köttsmaken verkligen igenom. Den hängmördar, den är trevlig, den är mörd, den är mjuk. Jag håller med, det här är bäst ätit idag. Gud vad intressant den här var. Det är lite rostade nötterna, crunchet. Ja. Ja, man får lite så, vad sa du, hinna eller hur förklarar du? Men i jordnötssmör får man ju verkligen en tjock hinna. Den Förlåt, det här kom en fick liten jag- hund som bara slickade mig på benet. Jag bara... Vanlig dag hemma hos mig, men... inte på en burgarfestival i Belgien. Men jag tycker där blir det inte samma hinna som med jordnötssmör. Nej, Däremot så tyckte jag... Här kände man ju... nej, den är mycket mer flytande. Men här tycker jag... Här känner man ju den hängmördarsmaken mer. Där tyckte jag att den kanske inte trädde igenom lika mycket. Där kanske vanligt kött hade räckt liksom. Det enda jag kan säga här just nu det är att den är lite mjuk liksom. Men... Och sen lite andra jättesmå detaljer. Men det här är bra. Ja. Det är bra på riktigt. Fan vad glad jag är. Jag sa ju det. Det dippade lite där och så sa vi nu vill vi ha mer bra burgare och det gick. Kul! Det känns som jag vill krama dig. Jag bara, vi klarade det. We did it! We did it. Together! Ska vi ha en YouTube-kram? Ja, Ja. bra jobbat. Du ska också få smaka, Marcus. Ingen kram där. Ingen kram. Ingen kram. That shit. Du kan bipa den. Nej, men kul. Jaha, Marcus. Jag tog hjälp av dig här. Du fick 2 burgare. Precis. Det är bara att jag är lite osäker för det var någon pork sausage. Ja, precis. Någonting. Smash sausage. Smash sausage. Ja. Ja. Säg det 10 gånger snabbt. sausage. Okej, det är en kille från Bolland and Crust från London. Han heter Max. Han bara, hej ni måste testa de här 2 burgarna. Ja. Ni får inte bara testa en, ni måste testa Nej. båda 2. Så det blev en burgare och en smash sausage. Så det är ju, Sausage. är det en burgare? Jag vet inte. Nej. Men han sa det var hans farmors recept eller någonting. Ja, hans farmor jobbade med pork i Middle England. Så vi bara, okej, vi tar en sån också. Ja, precis. Ni ska få se ett kort klipp också på deras lilla preppkök bakom. Han kändes som så här galen vetenskapsman. Han hade väldigt mycket energi, men det var en så här... jag har inte sovit på 4 dagar energi. Ja, han var överhypad. Ja. Burgaren ser väldigt fin ut. Vi kommenterade båda att men den ser ju lite engelsk ut. Han är ju från London så det är ju bra tecken. The Mac Daddy heter min och det är ju med bacon, ost och sweet chilisås och pickles och lite grejer. Ser trevlig ut. Och du har ju någon, vad är det? Smashad korv typ. Ja, och ser ut som ketchupost och kanske någonting mer. Det är ett väldigt fluffigt Ja, bröd. väldigt fluffigt. Väldigt fluffigt. Ska vi göra det här? Jag tycker vi kör. Rock'n'roll. Oj. Det var det liksom. Ja. Det var där. Den här Mac Daddy-burgaren, det är väldigt försiktiga smaker. Jag tror den här sweet chili-såsen skulle poppa mer. Antingen är det för lite på den eller så har den inte så mycket hetta för jag tycker inte den gör så mycket. Baconet är gott. Han kommer ju från en butcher-familj så Ja, det är ju inte precis. förvånande. Jag tycker köttet är lite åt det torrare sidan, lite tuggigt. Speciellt i kanterna liksom. Känns som de har stekt på för länge och för hög värme. Och även om jag gillar ostsmaken i den så den är mer liksom lite seg än den här krämiga man vill åt. Just det. Så det är lite så här blandad kompott det här. Hur var pickelsen? De är ganska schyssta. Det är tydlig syrlighet. Jag tror inte jag fick någon i första tuggorna. Nej, det är ju svårt att diskutera min burgare som en burgare för att den här smakar verkligen fläskkorv med ganska mycket olika tydliga kryddor i sig. Så att det här är ju, det smakar lite julmat i ett fluffigt briochebröd eller något. Inte alls dåligt men det smakade mycket mindre hamburgare än vad jag trodde det skulle göra.
Jag tror att du måste vara klar med den innan du äter den. Ja. För den här som sagt var... Jag är klar med den. Jag vill bara säga, jag tycker den här var god faktiskt. Den har lite fel här och var, men bra bröd. Schyssta smaker, lite försiktig. Jag önskar att det var något mer pop i sweet chilin. Pickelsen, ja bra, schyssta liksom. Det är kul. Och de gör allting från grunden. Ja. De är pickelsen själv, såsen själv. Bra. Ja, det här är något helt annat. Ja. Gott och bra kryddning på. Som en korv i hamburgerformat, vad fan. Det var väl alla recensionsburgare från det här stället. Ja. Men finns väl mer burgare ändå? Ja, vi har ju en pop-up kvar. Ja. Någon, vad var det? En... Amerikan från Kansas. Ja, som kommer barbecue. Ja. Han gör en Oklahoma style smash. Trendigaste burgaren i världen just nu. Och sen har vi såklart Knife Town. Ja, Vi måste ju testa den. precis. Så, ja. Let's go! Vi är redo. Ja, nu står jag här med burgare som vi inte ska recensera men som vi är väldigt, väldigt nyfikna på. Varje år så bjuder festivalen in, jag vet inte om det är specifikt en amerikan, men de bjuder in en matskapare i alla fall som får skapa en burgare och stå här mitt i festivalen och sälja den. Den här är från en kille som heter William Meeks som är från Kansas. Han jobbar med barbecue. Stor kille, ser verkligen ut som en amerikan som älskar, nu säger inte jag på ett nedvärderande sätt älskar mat liksom så, men han ser ut som en men som barbecue-snubbar ser ut i tv liksom. Och han har langat ihop en Oklahoma Smash till oss. Så att om inte den här är den amerikanskaste burgaren på hela festivalen så blir jag väldigt, väldigt besviken. Vi hugger in. Det var inte alls mer tänkt mig. Köttet är mjukt men på ett lite konstigt sätt. Jag säger inte att det har leverpastejs konsistens, men det är liksom mjukt på det sättet. Den är väldigt salt och den smakar jättemycket lök. Jag tror jag måste tugga min lite grann för att kanske se om man kan få lite pickles och saker, för det behövs. Pickles. Den här burgaren är väldigt olik de flesta Oklahoma Smash-burgare jag har käkat. Det känns lite elakt att säga det, men det känns lite lustigt att komma liksom från andra sidan jorden och sen så ha den här upplyfta platsen på festivalen. Och sen inte skina. Men jag vet inte. Vi kanske hade lite otur. Vill du ta en tugga din på? Varför? Den är ju, ja. Den är inte så smashig. Nej, liksom. men precis. Det är ju som en, nu är det ju två där, men det är ju verkligen lite köttbulle över den liksom. Ja. Lite smakig. Pluspoäng dock för barbecue-såsen som de hade på var inte så här sötsliskig liksom, utan det är ganska... Det är det första jag märker. Ja. Det är att det är en jävligt god barbecue-sås. Den är rökig, klar den här söta, liksom. Vi ska ta upp den här, jag håller med Marcus om allting. Ja, den är okej. Lite lustig för att vara en Oklahoma Smash, men ja. Ja. Men vi har ju en burgare kvar vi tror är bättre, så Just vi det. tar den nu. Och den här kommer vi inte recensera som sagt. Nej, vi kommer inte recensera den här Fan, ingen burgaren. restaurang. Den här var en specialvariant En som pop-up, finns. liksom. En pop-up som finns de här 10 dagarna som festivalen går. Men ja, vi kör vidare. Som alltid. Hon luktar burgare, usch. Han skrattar inte åt mina äggskämt längre. There's too many bad eggs here. Ja. Vi har kommit till slutet. Och slutet heter förlåt, vi tar om den, förlåt. Vi har kommit till slutet och slutet heter Knife Town Burgers.
från kära Uppsala, Knivsta. Och vi är i Belgrad. Ja. Men det ser svenskt ut. Precis som när de var i Spanien. Och vi kände, fan jag står i Uppsala, i Knivsta, det är lite blåsigt, vindigt. De har faktiskt fått till brödet, stekytan, allting. Det är fan coolt alltså. Och man känner ju peppardoften. Typ första gången idag. Det kan vara den enda som har peppar på sig. Jag har en Riverside, så det är avokado, chili lime, majonnäs. Jag ser en rödlök här, även om den är picklad. Ostkött, allt gött. Och jag har en Oklahoma smash. Och det är ju lök, det är lite majonnäs, ost och sådär. Klassiskt. Ska vi göra det här? Det är ju slutet på första dagen så... Ja. Nu tycker jag vi kör. Det första jag tänker på det är ju pepparn liksom. Chili limesåsen tar ju över lite så att det blir kanske inte lika peppigt som din blir som är lite mer klid. Men jäklar vad den här var balanserad. Det är så perfekt syra, det är krämighet, det är texturer. Det är jättefin stekyta. Det här är... Jag är nöjd. Det här är bra liksom så här, avslutningsmål. Och det här är den bästa Oklahoma smashen på festivalen. Tunn skuren lök. Löken tar inte över, men är ändå den dominerande smaken. Ja. Fattar vad jag menar. Den lirar bra ihop med köttet. Bra krämighet från osten. Bra pickles. Brödet är mjukt och fluffigt, rostat. Hallå, det är ju... Det här är bra jobbat. Liksom. Ska vi göra så här? Vi kommer inte recensera de här härifrån. Vi har ju recenserat dem redan från deras vanliga restauranger liksom. Eller säga food truck kanske man säger. Men de lever ju upp till sitt namn här tycker jag. Gott med avokado. Ja, men den har ju liksom den där tyckte jag. Jag tyckte den till och med var lite bättre än Oklahoma. Jag håller med. Den var väldigt bra balanserad. Och lime också. Ja, lime och chili och så avokadon som är krämig. Alltså, gött. Nu är det ju så här. Det är slut för festivalen, men det är inte slut på vår resa. Vi har en dag till. Ja, så imorgon blir ju fler burgare ifrån stan lite mer. Men alltså festivalen, även om det varit lite högt och lågt, vi är jättenöjda. Det är jättekul att arrangörerna liksom gör det här. Och staden och folket här har än så länge i alla fall behandlat oss ganska väl. Det blir skillnad sen efter vi stänger av kameran. Nej, men det måste vi faktiskt ge dem. För han som anordnar här, Milos, han sa helt rätt saker. Han vill förbättra varje år. Och du vet, när det är sån här börjar se en ung och de vet inte helt vad de håller på med enligt oss. Det räcker med 1 år. När de ser liksom, vad gör Night Town? Vad gör de andra börjarna? Och sen blir det bättre nästa år. Och sen blir det bättre året efter det. Så man måste börja någonstans. Ja, och jag tror ju redan nästa år så kommer ju nivån liksom öka hela tiden. Ja, gud, med såna här gäster, absolut. Ja. Så. Ja, men vi ska fortsätta äta här. Marcus ska få smaka. Imorgon blir det mer burgare. Men innan vi går och lägger oss så ska jag bara säga att om ni vill stötta oss så vet ni att vi har vår merch shop. Ni kan bli members här på YouTube. Hör av er om ni vill stötta oss på något annat sätt. Vi uppskattar er. Uppskatta oss. Ja, det är bara att köra. Gud vad går det på med? Dag 2. Vart är vi någonstans? Belgrad. Ja, det är mycket igår eller? Det var en lång dag igår. Nej, men dag 2. Vi ska käka vår första burgare. Vi är på Burgos. Premium Burgers. Premium Burgers. Best burgers in town. Det vet jag inte. Men alla har sagt det hittills. Inte alla ställen har sagt att de är bäst. Gud, vi kan... Det är så jävla tajt just nu. Ja, jag känner att vi behöver äta lite. Jag känner att vi behöver äta. Jag har en classic. Den är i princip en vanlig cheeseburgare fast det är sallad och undrar om det var pickles på den här också? Nej. Nej.
Så det är senap, ketchup, majo och lök och sallad. 130 grams kött. Jo, pickles. Förlåt, jag gör. Pickles, ja. Jag kan inte läsa. Och jag har ju då en American Dream. Den är 2x80 istället. Dubbel amerikansk ost, crispy bacon, barbecuesås, pickles, jalapenos, onion crispy chips. Jag tror att det är typ rostad lök. Låter rimligt. Det känns rimligt. Ganska fina burgare, men vi blir lite oroliga dels av att de låter ju köttet ligga länge på stekbordet. Det kanske är någon så här pleshkaviska, cevachi grejer som de har med sig. Brödet är väldigt fint och lite glansigt, men det är också ganska stumt och känns väldigt stort för hamburgaren. Ja, och det är, topplocket var i alla fall orostat när jag lyfte och tittade in i den. Så okej. att jag är lite orolig. Men det såg dyrbart ut för de hade fått det direkt från bageriet. Ja, men det är ju liksom, det är ju lite stuns i det. Men som du säger, alltså, ju mer jag trycker desto hårdare känns den. Så jag är lite orolig för mitten. Ja, verkligen. Det var så typiskt, eller så perfekt liksom. Ja. Ju mer klämmig hårdare. Katt. Ja. Vi drar ut pinnen of doom, eller? Ska vi ta ut den här? Det här är det bästa. Just det är pinnar. Den håller ihop ändå här. Ja, än så länge har den inte... Än så länge. Men jag tror att om man börjar klämma på den här, jag tror åtminstone att min sallad kommer sticka iväg, för de har liksom blandat sallad och majonnäs och grejer till en kläggig röra som Det ligger kommer i bli toppen. kladdigt, tror jag. Men jag är hungrig, så vi kör. Precis. Let's do it. Alltså så här, det är ju mycket mjukare än vad jag förväntade mig. Både för hur brödet kändes och hur länge köttet låg på. Det är ju inte perfekt, Nej. men det är ju bättre än vad jag förväntade mig. Den innehåller också mycket textur. Baconen är verkligen krispig. Och både pickle och jalapeno ger verkligen texturer. Det mest positiva jag kan säga, det är osten hade ju smält och sen så lagt sig som en sån här bränt runt omkring. Det var jättegott. Det Kan blir man som så här, se det på något sätt där? Jag ser jag får fort där, ja. Ja, där ser man lite runt om där, ja. Precis. så det är inte lazy edges, men det hade lite så här samma effekt. Annars känns det här tyvärr som en bättre snabbmats, alltså så här typ korvmojsburgare. Ja, men köttet har lite den här stansningen som en fryspuck brukar ha. Och min var ju dessutom då 130 gram och singelpuck. Så det är liksom en disk. En rund skiva. Det är ganska mycket. Överlag så är det just den här salladen och majonnäsen som man märker av. Det är ett trevligt krisp tillsammans med osten. Men liksom som burgare så känns den här ganska gammal. Men jag tror att den här är bättre. Alltså som sagt, det är ju långt ifrån... whatever. Den här är ju bättre, tror jag. För att här är det texturer, det är smaker, köttet kanske blir lite bättre när det är två små puckar. Jag tycker också, för att vara en barbecuesåsburgare så var det liksom, det var en ton av barbecuesås. Det var inte den här bara smakar liquid smoke, utan det faktiskt liksom bara leker lite. Så vi kanske ska byta och... Pommesen, bra friterade så här snackspommes. Man bara sitter och plockar och käkar liksom. Ja, men det är varmt, man dricker mycket vatten och äter de här och känner liksom, nu är jag nöjd. Ja. Men bra friterade, bra saltade liksom så här. Ja. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men... Jag tror att det är lätt alltså. För när jag lyfter den här så kommer det ju vara... Kaos. Jag kommer göra kaos med dig. Se till att precis få den här ostgrejen också. Jag ska se till att få en pickle här. Det är jättekonstigt att de har blandat salladen med majonnäs. Ja. För då blir det ju bara... Allt bara glider. Ja. Det smakar ju bara sallad och majonnäs. Jäklar vad starka smaker det var jämfört. Den här var ju liksom het och söt och massa olika saker. Köttet och brödet blir lite svaga punkter även på den här burgaren. Men den här smakar roligt. Smakar roligt. Jag har lite kladd på hakan precis. Ja, säkert. Det är bra. Men det här är ju... Vad man säga? Det här känns som börjarna innan börjarrevolutionen i Stockholm.
Och vi pratade om det lite igår på festivalen att det känns som att det håller på att hända någonting. Det finns en börjarscen och folk försöker göra bra och coola saker och folk försöker hitta egna stilar. Men det är liksom, det är vissa detaljer med kött och sånt där som det måste komma några som gör det mycket bättre än alla andra så att folk fattar hur man ska göra. Precis, så att folk kanske inte tittar på hur man brukar behandla kött i den inhemska maten. Nej. Utan vågar titta på hur man gör i andra länder för att få det här luftiga, mjuka köttet. Istället för det här kompakta som vi har fått väldigt mycket hittills den här resan. Precis. Det är ju några som har lyckats bra och många av dem har ju då varit sådana som har tittat lite utanför gränserna. Precis. Zed Burger som vi testade igår. Vi pratade lite med killen bakom restaurangen och han har ju dels har han följt oss, men han har ju rest runt och liksom kollat hur gör de bästa i andra delar av världen. Ja. Och det är sådana personer man behöver för att en scen ska liksom utvecklas. Ja. Men det var ju så Jon med Flipping Burger blev i Sverige. Precis. Så här väntar man väl på samma liksom, revolution helt enkelt. Så är det. Men den kommer snart. Men snart har jag ätit upp alla pommes. Ja, det har du faktiskt. Fan vad gott det var. Jag tror att vi ska äta upp och sen så tror jag att vi ska gå vidare för att jag tror att det kommer bli fler burgare då. Ses! Sluta, jag kommer sen! Välkommen till Perlos. Är det så man säger? Det är som man säger. Ja, Perlos. Ja. En liten minikedja. De har ett ställe här i Belgrad och ett ställe i Istanbul. Ja, precis. Den trevliga mannen här inne i restaurangen berättade för oss att ägaren kommer från Turkiet så att det har varit till en liten ambition att öppna någonting där. Så att de har ett litet ställe här, men det började här och så har de ett stort ställe i Istanbul. Just det. Det var lite roligt tycker jag. Ja, det hör ju inte till vanligheten liksom. Nej. Och du har ju en ganska klassisk smashad cheeseburgare. Ja, vi slog på stort här för vi är ju Burger Dudes. Så vi körde det blev en trippel cheeseburgare till och med. 180 gram va? 180 gram, 3x60. Det är mycket ost på den. Den är väldigt klassisk med pickles, lök, senap, ketchup. Men det som stack ut lite grann var att det är dijonsenap istället för den gula senapen. Ja, precis. De bara vill göra en liten twist i slutet. Ja. Och jag har deras signaturburgare. Ja. Och det här mina vänner, det börjar ganska lugnt med ost och sådär. Men sen kommer valnöts... hackade valnötter ska det vara i den här. Och pekan. Ja, pekan. Pekan och valnöt. Jag kan läsa här. Sen är det karamelliserad lök. Det är inte så konstigt. Relish-sås. Och sen ska det vara en tryffelsås. Så det är massa olika smaker, nötter och grejer. Så den här blir intressant. Och jag måste säga att för en burgare som lät så over the top så ser den ju jätteprydlig och fin ut. Det ser ut som en cheeseburgare. Ja. Ja. Det blir, Även om vi kan snacka om att bröd lite så sån här. Det ser ut som en emoji-burgare. Den är väldigt söt och fin. Ja, det är den. Ja. I vanliga fall så kan ju vi bli lite provocerade av de här höga hälarna. Fast här såg det liksom fint. Ja, men det hör ihop. Eller vad man ska säga, liksom. Jag tycker det är roligt också att du får det in i folie utan pinne. För det är ju smashburgare. Ja. Street food. Det här är lite finare burgare. Så ska man ha en pinne också. Fint ska det vara. Men en fin pinne. Kolla. Lite Jag vill också säga att de har ju lagt en papptallrik på en metalltallrik. Ja. Vilket också är... Ja, precis. Det blev en skön kombo. Ja. Tänker vi hugga in. Vi kör. Oj. Jag såg en servett av dig direkt där. Ja. På något sätt. Jag trodde du skulle sno min papptallrik. Är det bra Linus? Nu förstår jag varför de har en pinne i den här. Den glider runt lite. Men jag måste säga det här var oväntat bra alltså. Ganska mycket tryffelsmak i min. Den karamelliserade löken är helt fantastisk. Den har jättetrevlig sötma. Så ingenting går över åt något håll. Nej. Så den här blir jag lite glad av faktiskt.
Den här var väldigt mjuk. Alltså med inslag till folie så blir liksom brödet blir jättemjukt, köttet var jättemjukt. Det står fresh onion i menyn för att man känner liksom ingen krisp från en lök. På det bra sättet så är det är inte alls den här söta ketchup-tungan som vi har fått så många gånger, utan det är mer balanserade smaker. Det är till och med lite så här så att man känner att de har saltat på köttet lite grann och sånt där liksom. Men det negativa är att det är liksom inte det är inte tryck i smakerna. Okej. Utan det är en ganska, det är en mjuk, gojsig, god cheeseburgare. Och absolut en av de bästa vi har käkat här kan jag tycka liksom. Men det här med textur, vi pratar ju så mycket om det när vi är ute och reser. Det här är verkligen så här. Det här är bara mjukt. Det är liksom... Och den här är också väldigt, väldigt mjuk. Man får lite crunch från valnötshacket liksom. Ja. Men jag tror det skulle behövas lite mer. Men då tänkte jag, den här var mjuk men din kanske hade mer krisp i sig. Men då är den också mjuk då. Intressant. Den här är väldigt mjuk och som sagt, det finns inga så här starka smaker eller någonting. Men däremot så är det liksom, det är gott. Det är så här lite... Ja, precis. Och den har ju varit i folie också så den har ju ångats upp. Jag förstår att den är mjuk men... Ja. Intressant. Ja, ska jag ta. Men vi får se vad du tycker. Det där är... Det känns som så här semesterburgare. Man sitter en eftermiddag någonstans, fått i sig 2 öl och sen så moffar man en sån där så mår man ganska bra liksom. Ja men verkligen, den är lite försiktig. Och precis som du säger, här märker man mycket mer tydligt. Det saknas någon textur liksom. Den är ganska, den är god men den saknar lite tweaks på allting faktiskt. Lite för försiktig. Och den hade ju dijonsenap, den känner jag inte av alls faktiskt. Den där var ju mer speciell och rolig tycker jag. Jag kan tycka att det är synd att de valde att köra tryffel i den här. För att tryffelsmaken är så mycket tyngre än nötsmaken. Så att det blir... Vi hade nog trott att det skulle smaka mer spännande. Men är inte den karamelliserade löken väldigt god? Kanske. Se om du får något med. Däremot skulle jag säga att den är väldigt enkel att äta den här cheeseburgaren. Jag känner bara att man kan fnöla i sig den. Veckla in den i munnen liksom. That's what she said. That's what she said. Lägg bara upp dem och du bara smash in dem. Löken är väldigt god. Och det är, om man anstränger sig och försöker ta lite så att man får med sig mer av nötterna så blir det också godare. Men det stämmer in just med det här att det är väldigt mycket tryffeltryck i det liksom. Det är lite tråkigt för allt annat är lite försiktigt. De skulle ha haft mer av allting. Kanske mindre av tryffeln då. Ja. Helt okej pommes också. Trevligt ställe, extremt trevlig personal. Jag är väldigt positiv faktiskt. Våtservetter som luktar ananas. Hur fint är inte det? Vi jobbar oss uppåt liksom. Ja, Nej. the good life. Ja, men vi ska ju äta upp och sen. Kan du gissa vad vi ska göra sen, Marcus? Vi får en gissning. Hamburgare? Han sa det. Hamburgare. Ses snart. That one is, I don't know the name. That's my favorite actually. Okay. We'll try and see if we can figure it out. Yeah, Thank perfect. you. Thank you. Är det bra Linus? Ja. Jag spelar in. Jag vill få med han när han snackar lite. Då är vi på, nej nu kommer jag... Del Toros. Del Toros heter burgarstället. Just det. Och det här stället heter Knidorde. Ja. Knidorde. How do you pronounce your restaurant's name? Black Dorje. Black Dorje. Yes. Okej. Thank you. Så restaurang Black Dorje och Los... Los Toros? Los Toros.
Vi säger Los Toros. Det här blir bra YouTube. Var det inte Del Toros? Del Toro. Del Toros, tack. Jag bara såhär. Du vet när det blir så fel så jag så visste jag bara va? Nej, men det blev lite speciellt för att vi kom hit och sen sa de så här, men ni kan beställa om typ 20 minuter och sånt där. Vi tog en öl och sen så väntade vi lite grann och så sa de kocken är inte här än. Vill ni äta något annat? Och vi bara nej. Så vi gick ett varv och så kom vi tillbaka. Nu fick vi beställa burgare i alla fall. Ja. Så vi får se. En kock var på plats i alla fall. Någon kock var på plats och vi har fått burgare så att nu är allting frid och fröjd Yes. på något sätt liksom. Och jag har en smashburgare. Lite osäker på vad den innehöll. Jag tror att det var en barbecue-sås i min kanske. Och rostad lök, sallad. Får man gå där nära och titta lite? Ja. Vill du ha det här då? Ja, jag tänkte det. Akta ölen. Ja, just det. Snyggt. Och jag bara lyfter på min också och säger klassisk burgare. Just det. Det är, jag vet inte om det var burgarsås på den också, men det är majo i alla fall och det är pickles och det är tomat och det är hackad rödlök. Men ja, klassisk tjockpunkt. Tjockpunkt. Klassisk tjockpunkt. Ja. Jag kan inte ens prata. Det är väldigt varmt här och vi har gått runt hela dagen. Du är förlåten Marcus. Ja. Det är lite pommeskrydda på som jag tror är någon hemgjord eller liksom. Jag tyckte den var nice. Och vi kan... Nej men, vad har vi där? Classic Vad har vi där? Celine med pommesklumpen. Perfekt. Vi kan avslöja att vi beställde faktiskt in en pleskaviska också. Bara för att i princip alla som vi har träffat här under de här 2 dagarna har sagt jaha, ni är här för att testa burgare. Har ni testat att äta en pleskaviska? Så det är ju kött med bröd. Så vi ska avsluta. Det här blir efterrätten sen. Och det är ju den som kanske har gjort att det blir att vissa överarbetar köttet för att det är det de är vana med att göra med den här. Men här kanske det passar bättre medan, Precis. Och krydda som man gör, de kryddar innan stekning. Och Ja. liksom, ja. Exakt. Ja. Så vi får se om burgarna är lite annorlunda då. Ja. Men det ser ju trevligt ut liksom. Det ser väldigt klassiskt ut. Lite stort bröd, men det är mjukt. Väldigt mjukt. Det är mjukt och det är varmt. Och den här har lite stekyta på både... På alla sidor egentligen. Det är okej. roligt. Min är mjuk. Jag förstår inte riktigt, är det att salladen är annorlunda här? För det smakar väldigt mycket sallad. Det är flera burgare som jag har sagt det på nu. Så jag undrar om det liksom är att salladen var smakrikare här och vi reagerar på det. Ja. Det är ju för mycket bröd för den mängden kött jag har. Din ser också lite platt ut nu liksom. Kan man få en... Kan vi fokusera på ditt ansikte? Så ja. Snyggt. Sen på din då också. Ja, just det. Men smakmässigt tycker jag att det är okej. Min i alla fall. Det här smakar verkligen jätteklassiskt. Och i det här fallet så tomaten var en bra addition. Det är en lite söt tomat, lite mjuk kanske. Men den söta tomaten tillsammans med picken, tillsammans med rödlöken, tillsammans med majonnäsen gör att det här smakar typiskt burgare. Alltså så här burgare nästan från liksom historiskt och framåt. Jag kom på medan du pratade vad det är som smakar. Ja. Det är dill. Det smakar dill. Och jag ser ju det nu när jag doppar i hamburgerdressingen som jag tog in som dill. Ja. Det är dill i den. Och det är ju nog hamburgerdressing i den som gör att allting smakar dill. Det låter rimligt. Nu kommer jag inte ihåg vad Max, britten som vi... Nej just det, vi fick inte se honom på... Jo, vi får se honom lite grann kanske från klippet. Ja. Men från festivalen igår i alla fall. Han berättade också att de gjorde någon av sina såser lite annorlunda. Men här på plats så fick de inte ta på riktigt rätt ingredienser. Så att han hade också kört en massa dill i sin. Ja, men för det är tydligen det. populärt. Han hittade ingen timjan så han fick köra dill. Just Timjan var det, just så Så det var är nog dill i den här hamburgerdressingen och det är den som smakar väldigt mycket. Ja. Nej men det här smakar en jättegod så här, typ man samlar familjen i en park och det är liksom morbror som är duktig på burgare står och langar burgare. Det här är en sån burgare alltså. Det vill jag testa. Det är liksom mjukt och det är liksom ganska trevligt. Inga direkt finesser sådär och kanske inte så här oh my god ni måste åka hit. Men vi får se om du tycker att den här smakar dill eller inte. Oj. Ja. Martin vill inte vara med eller? Nej. Screw this and going home. Alltså, nu är jag ju fullt medveten om att det är en dill i den. Ja. Men jag känner det verkligen. Ja.
Jag hade nog sagt att det är någonting som smakar Men jag tror att det var annorlunda. därför jag började med salladen och sen så insåg jag att det måste vara någonting annat. Och så såg jag lite dill där och... Ja. Shoutout till Elliot, hit lagom. Ja. Dillslå. In the house. Oj, vad burgarsåsen smakar dill. När man Och det tar för är sig. ju den i. Ja, Är det den vita där eller? den. Den är det. Precis. Det här sa en honey mustard. Någon honey mustard, men det ser ju lite barbecueigt ut så att... Det smakar väldigt mycket barbecuesås. Ja, det känns som han gör för oss. Jag smakar varken honey eller mustard. Men det kanske vart lite språk... Ja. Det är någon lite kryddig paprika eller någonting i den där tror jag. Men, Jag hade väntat med vitlök om någon konstig anledning. För vi har fått vitlök i flera dressingar här. men ska vi hugga in på den där på Vi något sätt? tänkte försöka oss på det. Är det dags för den här? Ja, och jag tror att vi får Möblera om. möblera om och ta fram tools. Ja, för en gångs skull ska Burger ut och äta burgare med kniv och gaffel. Skandal! Jag tror inte vi behöver äta med kniv och gaffel, men jag tror åtminstone att vi måste skära upp den där. Och... Kan vi få lite thumbnail-material här när ni håller fram sticken? Vänta. Ja, det är perfekt hotfullt. Ni vill Nej, ju men inte jag ha tänk- mig med precis. kniven i färskboxen. Jag tänker vi ska man göra Vet så ni hur här. man använder det där? Jag blir nyfiken. Jag vill ju se när ni... Nej, men jag tänkte att man gör så här. Är det så här jag håller en gaffel? Vänta. Ja, men jag Så. vill... Ja, just... Just det, och sen så äter man... Hur är det? Hörn, tror jag. Nej. Long time ago, senast. Du äter väl typ bara med händerna eller pinnar liksom? Japp. Jag äter faktiskt... Men jag äter mycket nudlar. Men jag äter mycket med pinnar hemma. Jag tänkte säga team sked. Makaroner och korv och så har man bara en sked som man bara skövlar Det in. där är ju kameralinus favorit. Men det är väl att- sallad med sked? Ja, men Jag äter till och med sallad med sked. Det är det som är grejen. jag tänkte ju säga han äter det mesta med sked. Ja. Liksom, går att äta med sked så äter man med sked. Liksom. Gå snabbare. Ja, men jag tänker att man gör en varsin sån här liten. Ja. Vi kan strax få se. Ja, det är bra. Det här blir ju som en burgare faktiskt. Ja, För den känns ju lite kompaktare eller vad man ska säga. Men det här kan ju funka med för vad det är. precis. Men jag tänkte man gör något sånt här. Snyggt. Det borde ju bli bra. Gastion ser bra ut. Får jag se in också cylindrar? Jag är inte klar! Nej, okej. Jag filmar. Ingen stress. Ah, Nu ska vi se, är det där? jag är vänsterhänt så att det blir fel sida allting. Är du Ja, just det. vänsterhänt? Är du vänsterhänt? Skämt, sorry. Ja, Visste du att Tobis son? ja. Ena son, inte båda. Nej. Viktigt här. Ja. Nu. Ska vi köra? Skål. Fan, det var ju gott. Ja, det var det. Men det, här märker man just hur mycket av burgarna som är inspirerade av pleskaviska och cevapi och liknande. För det här har ju en lite annan textur än Ja, vad vi det vill. är ju lite tuggigare liksom än vad man... Alltså, Ja, och någonstans så blir det, trots att det är malt kött, så känns det som en enhet på något sätt. Ja. Man jobbar ihop det till någon slags... och det är ju liksom, bara för att vi säger att det är lite tuggigare så är det ju inte dåligt. Utan Nej. här funkar det ju med det här brödet, med de här rena enkla smakerna med löken. Och jag antar att det är något eventuellt kryddat smör på liksom. Det blir jättegott och krämigt, men i en burgare funkar det ju inte. Men Nej. här, jag är nöjd, det här var gott. Det här kan jag äta igen. Precis. Som kött med bröd. Good stuff. Men vi ska väl, Linus ska få smaka och sen ska vi ta oss upp för en helvetestrappa. Precis, vi gick ner för en trappa som vi var lite rädda att gå ner för och sen ska vi gå upp för den där och det kommer bli spännande. Men häng med, det blir fler burgare.
Någonting som är viktigt när man spelar in YouTube här ju, det är ju ljud. Japp. Vi glömde det. Hände en liten grej. Ja. Snabbt återigen, vi är på Burger House. Och jag och Marcus bakom kameran var här 2015. Och nu är det dags att testa dem igen. Och vi har hunnit några tuggor. Ja, men vi har inte hunnit prata så mycket om dem, så ni har inte missat så mycket. Nej. Jag är 2 tuggor in på min cheeseburgare som har sallad, majonnäs, pickles, rödlök, ost, kött. Jag har ju en tjock puck då. Ja. Det är ju deras klassiska burgare. Och Ja. de har homemade fries också som Ja. ingår till den här klassiska burgaren. Ja. Jag har en av deras nyare smashburgare och det är en Oklahoma style. Ja. Smashat med lök. Innan, när vi inte hade ljud då, så sa jag såg ingen lök. Men den smakar mycket lök, så de har ju smashat den med lök. Så det är plus i kanten, men den är väldigt mjuk. Båda burgarna är väldigt mjuka. Alltså jag får lite textur från några tunnskurna pickles, lite isbergssallad som inte har hunnit bli för varm. Men brödet är jättemjukt och har liksom nästan blivit ihoptryckt och lite smält känsla liksom här i botten. Köttet är ju däremot mjukt och mört och mitt är lite lätt rosa, vilket är trevligt på en lite tjockare puck. Precis. Nu är det här med en smashburgare jag har. Jag har ju 2 små patties. Skulle gärna sett mer stekyta. Och det här är ofta problem med en Oklahoma style. Det blir ganska enkla smaker. Det är gott, men man vill ha lite mer utmaning när man äter. Förstår ni vad jag menar? Man vill ha en pickle, man vill ha senap, man vill ha en hetta, någonting. Ja, men det blir mycket lök och kött och ost liksom. Det ska ju finnas någonting mer så att det ändå blir en balans. Ja, och där skulle man gärna ha något krisp också. Men den här är inte dum alltså. Jag tar den sådär. Du får lycka till. Ja. Vi har gjort det här förr. Ja, den här är ju tråkigare. Även om den där inte är spännande så händer ju mer saker än där ändå. Smakar lite Big Mac. Det är ju majonnäsen och salladen liksom. Sen när man får lite så här tuggiga partier av köttet, om det är någon sån här brosk. Ja, det har jag missat, men ja. Men det är ju säkert bara en del av köttet liksom. De maler väl grovt kanske, jag vet inte. Väldigt försiktig i sina smaker. Jag fick en jättetuggig bit faktiskt. Ja. Pommesen. Alltså, båda är ju välfritterade. Jag kommer vara lite sån och säga att jag gillade de frysta pommesen mer än de hemgjorda. Det största problemet är att den smakar inte så jättemycket. Den här smakar egentligen bara lök och lite kött. Den här smakar liksom majonnäs och sallad. Ja, sallad, precis. Det är lustigt att den smakar sallad och inte typ någonting av köttet. Alltså, köttet är lite kompakt och så. Men det skulle bli så otroligt mycket bättre om det bara saltar lite mer, pepprar lite mer, boosta smakerna. Annars han vill käka innan lite pommes, men schyssta pommes. Men jag gillar dem. Och de här var också schyssta. Men jag gillar de här mer. Är det din kopp te? Ja, du får äta upp dem. Men när jag pratat med mig själv, det är ju du som skriver recensioner sen. Jag tycker de ska behålla sitt betyg. Ja. Men de är väldigt nära en höjning om de bara fixar till. Nu är det små detaljerna kvar liksom. Jag menar temperatur är schysst, det är liksom fluffigt bröd. Ja, så att det, Lite mer stekyta, lite mer salt. Lite mer salt och peppar. Rosta brödet lite mer kanske. Ja, boosta smakerna så är vi där. ja. Trevlig lokal också. Ja. Och trevlig personal, så att det är ändå liksom helt okej så. Men det här är resans sista burgare. Jag tror det, om ingenting händer typ på flygplatsen. Ja, vi får Vilket se. har hänt innan liksom. Men jag kommer ju på att vi flyger 4 på morgonen. Ja, men du vet aldrig vad som händer 4 på morgonen. Nej, en burgare eller 2. Det har varit supertrevligt här i Belgrad. Fantastiskt väder, fantastiska människor. Jättekul att testa alla burgare. Jättefin stad. Och som du säger, trevliga människor. Alla har varit jättetrevliga och så. Så att det här är... Kom hit. Det kanske inte är Europas bästa burgare, men det finns ändå några som är. Men återigen, vi har ju träffat några personer. Zed Burger till exempel. Han säger rätt saker, han driver utvecklingen. Om 1-2 år Då är då han kommer det där. hända saker där. Ja, han är ju nästan där. Ja, han är på väg. Så, Så att, vill ni komma dit innan alla andra, åk nu. Ja, men det är nog allt för den här videon. Så att köp merch och bli medlem om ni vill. Och så ses vi i nästa video. Burgerdusklockan här också, perfekt. Vi ses.